Välkommen socialförsäkringsminister Ulf Kristersson och Miljöpartiets språkrör Åsa Romson. Tack. Ja, sjukskrivningar på grund av psykiska problem kopplat till stress ökar. Vad beror det på, Ulf Kristersson? Nu är det ju inte bara just psykisk ohälsa som ökar. Det kan vi säga, det som händer just nu är att de korta sjukskrivningarna ökar. Men och det som sticker ut är psykisk ohälsa. Men de korta det mesta är inte psykisk ohälsa. Men det är fortfarande så att vi är mycket bättre idag i Sverige på att hjälpa människor med vanliga, ska vi säga, somatiska sjukdomar, fysiska skador och snabbt tillbaka till jobbet. Vi är inte alls lika bra på vår tids ohälsoutmaning. Men jag själv har pekat ut just korttidssjukskrivningar kopplat till stress som ett oroande problem. Varför är det oroande? Jo, men det är precis så, tror jag, som man säger här i inslaget också, att det är ett annat arbetsliv idag. Om arbetslivet för 40-50 år sedan ställer väldigt tuffa krav på fysisk hälsa, vi slet ut många människor, många blev sjuka i kroppen och skadade, så är idag många fler människor som har jobb som kräver mer av psykisk hälsa och som också därför får bekymmer med psykisk hälsa. Så jag tror att vi läser varje plats av dem som finns. Det är många bollar i luften och det är social kompetens och det är flexibilitet och det är sådär. Och det är klart, det är jobb som ofta är väldigt roliga att ha. Men det är också många människor som får det ganska tufft i de här jobben. Och kvinnor är mer utsatta än män. Och det beror ju, vågar jag nog ändå hävda på, att vi har ett jämställdhetsproblem i grund och botten där kvinnor förväntas ta ett större ansvar både för familjeliv och för yrkesliv. Åsa Romson, vad tror du ligger bakom utvecklingen? Nej, jag tror delvis jag håller med om analysen. Den ligger bakom en ojämställd arbetsmarknad där kvinnor idag fortsätter att ta kraft på arbetsmarknaden men fortsätter att ta huvuddelen hemma. Här måste vi få till en brytpunkt så att vi får ett jämställt uttag av föräldradagar. Vi får en jämställd börda för hemarbetet. Och där är det synd att arbetet har stått och stampat så många år. Vi har ju liksom inte förbättrat det här uttaget särskilt mycket. Det går med myrsteg på jämställdhetsområdet medan vi borde kunna ta mycket större steg för att vi faktiskt ska få en jämställd arbetsmarknad. Men när det gäller stresshanteringen så handlar det väl också om att vi har ett arbetsliv idag där man har ställt större press på både folk som är i jobb, folk som är arbetslösa och folk som är sjuka. Men vad är viktigast och den pressen tror jag inte alltid leder till att vi jobbar så mycket vi kan och så länge vi kan i arbetslivet, utan att man blir utbränd för tidigt. Men hur viktigt är jämställdhetsfrågan, menar du? Ja, den är väsentlig när det gäller skillnaden som vi ser mellan män och kvinnors sjukfrånvaro. Och jag tror särskilt för den grupp som den här forskaren pekade på när det gällde kvinnor som kombinerar arbetsliv med föräldraskap och familjebildning. Där krävs det att vi har en jämställd arbetsmarknad och det har vi inte. Det är också yrkesgrupper, ska vi säga, inom skola, inom sjukvård och hälsovård som vi ser idag är väldigt utsatta grupper. Där jobbar det många kvinnor. Där behövs det resurser. Vi lärde oss intressanta saker förra året. Och vi har ju sedan mycket lång tid tillbaka haft en mycket högre sjukfrånvaro bland kvinnor och bland män. Mycket lång tid. Det har ju ofta dolts bakom sådana extrema totala siffror som vi knappt har funderat på. Utan vi hade extremt hög korttidsfrånvaro, sen extremt hög långtidssjukfrånvaro. Så vi såg inte detta. Förra året så fick vi en väldigt tydlig illustration där vi kunde se att unga män och kvinnor har ganska lika och mycket låg sjukfrånvaro fram till första barnet kommer, och då sticker det iväg rejält. Då är kvinnor mycket mer sjukskrivna så länge man kan mäta överhuvudtaget. Det fick ju oss att ge ett ganska noggranna uppdrag, både till medicinare på KI men också till Försäkringskassan och till andra. Skulle säga, bara, vad beror det på? Vad är faktiskt medicinska orsaker och vad handlar mer om jämställdhetsproblem eller om yrkeskopplade problem? Och den kunskapen tycker jag vi ska ta fram för att verkligen kunna göra begåvade insatser. Under alla år som ni har suttit i regeringsmakten, vad har ni missat att göra då? Ja, men jag tror att det här är mycket större samhällsförändringar än vad man... Alltså man ska inte tro verkligen att man kan lösa det eller att man är skyldig till det. Alltså arbetslivets förändring och jämställdhetsproblem som finns kvar i Sverige, de är långsamma och trögrörliga. Jag tycker att en stor utmaning just nu är att inse att den fysiska hälsan är bättre än på mycket, mycket länge i Sverige. Det är bra, men spegelbilden är att den psykiska ohälsan syns och upplevs mycket mer. Och det har sin poäng också. Vi pratar idag mycket öppnare och ärligare om psykisk ohälsa än vi gjorde förr. Romson? Det viktigaste konkreta förslaget du kan komma på som vänder trenden? Ja, det är ju att öka killarnas uttag av föräldrapenningen. Alltså vi får en aktiv jämställdhetspolitik igen. Ja, genom att till exempel kvotera föräldraförsäkringen ytterligare en pappamånad. Det fick ett ökat uttag när vi fick den andra pappamånaden. Jag tror att vi behöver ta ytterligare steg. Men här handlar det ju om att man också från politiskt håll pekar att arbetsmarknaden idag måste bli en mänsklig arbetsmarknad om vi ska orka jobba längre. Inte den här pressade arbetsmarknaden där de som är sjuka och arbetslösa alltid ska pressas till yttersta steg. För det är inte hållbart. Dela föräldraförsäkringen mer, ja eller nej?
Alltså, jag tror frågan är mer komplex än så. Och jag tycker innan man landar i sin vanliga favoritförslag, kvotera för försäkringen, så tycker man kan hitta vad beror det här egentligen på? Finns det andra saker som också kan fungera eller fungera bättre? Tack så mycket, Ulf Kristersson och Åsa Romsson.